Välkomna till våran... lounge. Ja, det är ju tre, va? Ja, just det. Erik. Vad är Erik? Var är Erik? Vi hade ett... Vad är Erik? Han är på en båt, eller? Han är på en båt. Vi hade gig på Viking Line igår. Men ni är här med inte han, eller? Nej, han... Jag försökte få liv i den. Vad han grejen är att han kan sova... Ja, och alltså, han kanske var sjuk. Det här kylskåpet har inte öppnat sedan augusti, tror jag. Det här står... Ja, men kolla. Oktober. Oktober. Då ska vi säga att det är februari 09 nu, kanske. Vågar ni öppna den? Nej, vi struntar. Vi får 100 spänn och dricker upp den. Den här gick ut i maj. Men vadå, då är det inte så mycket kök som gäller här, eller? Nej, alltså vi vill gärna ha ett liksom, kök som fungerar, men vi har ju... Det här är ju Erik, helt och hållet. Och att soffan liksom ser lite så här halvmål och åker. Ja, det är också Erik, eller? Ja, men det, ja, det är alltså, Erik. Grejen, när inte vi är här, då får Erik för sig att han kan gå loss här. Det är ju inte längre snygg Erik, alltså. Han är inte här. Slö Erik, alltså. Han är slö och tjock nu. Alltså. Vad glad du har varit, alltså. Jag är nästan lite för glad, faktiskt. Vi kan börja med de här blåa sofforna. Sitta någonting som att få hudutslag av. Men det är faktiskt... Vi fick dem av Eriks... Det är mycket Erik. Han gav oss även den här lampan som matchar sofforna. Skitfint. Ja, det är faktiskt Eriks. Ja, det är bra. Han kan rulla tillbaka.